Var du ledsen, dumme kisse? Jeg ville ha... Jeg vil... Ok, da. Kalas, gott. Jajamän. Åh, det smakar gött. Kladdigt och gott. Där har du lite. En present. En present. Det är din present från mig. Det är din present från mig. Åh, vad du var ful. Åh, vad du var ful.